Just där Ångermanälven vidgar sig till en havsvik, 6 mil norr om Härnösand, ligger Ytterlännes gamla kyrka. I det yttre ser hon ut som en 1700-talskyrka med en takryttare för klockorna på krönet av ett brutet bredtak och med stora välvda fönster, ungefär som Borgsjö och KK-kyrka i Medelpad som har stått modell för den här exteriören. Fram till 1854 har sockenborna vandrat genom stegporten i Bogårdsmuren som rekonstrueras i vår tid. Och på Gudsåken där innanför har de begravt sina döda. Nu är bara 2 vårdar kvar. Den ena berättar om en kofferdikapten som dog här i sjöfararbygden 1840. Och den andra bär på sin mässingsplatta en inskrift av kommunisten Olof Gravström. Om honom citeras Esaias ord att det som redligen för sig vandrat hava komma till frid. Innanför 1700-talsskalet är det här med en medeltidskyrka från början av 1200-talet, en av Norrlands äldsta. Den tiden får man känna med i det grova stenblocken innanför den nu flagande 1700-talsfärgen. Samtidigt med att yttermurarna putsades bröt man också upp stora fönster istället för de små smala medeltidsgluggarna. Och låt oss nu se vad kyrkan rymmer idag. Om den här gamla nyckeln berättar traditionen att en örn en gång råkade nappa åt sig den i misshugg därför att ett ålskinn var fäst vid den. Först 40 år senare återfanns den i örnens bo på ett berg, en fjärdingsväg från kyrkan. Vi går in i vapenhuset där menigheten skulle lägga av sig sina vapen och vi står inför den höga smala kyrkporten som var ytterport innan vapenhuset byggdes på 1400-talet. Medan medeltida järnsmiden sitter här kyrkans äldsta föremål. Det är en Kristus-symbol, det är lejonet av Juda med ett ringformat handtag i bettet och det är en tidig bysantinsk typ som antyder att det kan ha kommit hit från något av länderna vid östra Medelhavet. Vi har kommit in i själva kyrkan och blicken söker sig över det slutna bänkkvarteren framåt mot högkoret med dess altaruppsats. Den är ett verk från 1700-talets mitt av den hälsingske rokokobildhuggaren Magnus Granlund och av kaptenen i Jämtlands regemente Karl Hoverberg. De har skulpterat symboler för tron och hoppet som flankerar den här uppsatsen med sina teatraliska åtbörder. Men de har också skulpterat änglar som trumpetar ut Guds makt och härlighet. Och den här förgyllda reliefen på socken som framställer nattvarden med Kristus och lärjungarna sittande till bords kring påskalammet. Från högkoret vänder vi oss om och ser oss tillbaka mot kyrkans långskepp med de båda läktarna som vinklar sig längs 3 väggar och verkar som rader på en teaterlada och med de dekorativa kalkmålningar från 1500-talets början som täcker både väggar och takvalv. Väggarnas målningar kalkades över på 1700-talet som var mycket tidsmedvetet och föraktade äldre tiders prydnadsglädje. Men de bägge stjärnvalvens målningar har aldrig varit överkalkade eller renoverade utan står fram i sin ursprungliga skönhet. Fast en del färger har förändrats, så till exempel kindernas röda har blivit svart. I valvet över högkoret med den här rosen i mitten framställs de 4 evangelisterna, men utan sina vanliga attribut. I när regel målade skaffade sig kyrkan ett altarskåp av svensk tillverkning, men efter nordtyska förebilder. Och där ser man i mitten Kristus i nådastolen, det vill säga på sin faders knä. I samma tid, alltså början av 1500-talet, förvärvades en madonnabild av den berömde hälsingeskulptören Håkon Gullesson. Här sitter madonnan som en gyllenblång norrlandstös med lille pilten Kristus på sitt knä. Och under henne ser man givarens vapen, det är Jakob Ulfssons örnklo. Medeltidens spädbarn döptes i den här enkla funten av gotländsk kalksten. Och kring alla liturgiska förrättningar svevade balsamiska dofter från det här rökelsekaret av brons som svängdes för att rena församlingen. Med reformationen blev predikstolen, korgen, allt vanligare i kyrkorummet och Ytterlännes fick en praktfull sådan efter mönster av Nicodemus Tessins i Uppsala domkyrka med voluter och andra cirater i rött och guld utförda av den finske bildhuggaren Hans Biskop omkring 1730. Här hade också timglaset sin plats. Det silade sin sand under predikans allt för långsamma och sövande minuter. Och på samma vägg hänger ett triumfkrucifix som förut har hängt under taket mellan högkoret och långskeppet. Det är en senmedeltida bild av en korsfäste klädd i sina egna blodsblommor. Under läktarna och bakom skulpterade pelare med blomster ringlande kring skaftet
i den plats där det gamla altarskåpet hängde. Den blev aldrig överkalkad och där kan man nu se en mycket figurrik helgonsituation målad av Egil. Det är Sankta Ursula och de 11 000 jungfrur som följde henne ombord på ett skepp från England upp för Renfloden för att fortsätta till Rom. På återvägen blev de i Köln nedhuggna av vilda hunnor. Och den brynjeklädda krigaren som störtar över bord är väl en av dessa hunnor. Man förstår att jungfrurna klappar händer och fängnar sig åt en så önskvärd syn. På vägen ut mot vapenhuset finns en av kristenhetens centrala bildframställningar. Det är Pietà, den döde Kristus, vilande på sin moders knän. I skenet från en medeltida malmkrona med 6 levande lågor kan vi läsa ett dokument från 1850. Det säger oss att ytterlänners socknemän då beslöt att det vore ett helgonarån att riva den gamla kyrkan när nu en ny kyrka byggdes. Det var första gången i vårt land som en medeltidskyrka räddades i samband med ett nybygge, och jag är lite stolt över att min farfar Nils Näström var en av de 3 som undertecknade beslutet. De bägge andra var kapten Johan Nyberg på Johannesberg och handlanden J.H. Hamberg. Så här såg trakten kring kyrkan ut på deras tid i en oljemålning av G.V. Palm med kapten Nybergs drama herrgård i förgrunden. Det är den unga sågverksindustrins ådal med många segelskepp på redden. Märkligt att den tidens herrar kände så varmt för sin gamla kyrka. Så dessa mycket förändras i bygden. Till vänster ser vi den nya kyrkan och till höger den gamla. Ibland om somrarna får den gamla kyrkans klocka ringa över bygden. Då går hemmansägaren och ringaren Erik Vedin med trygga steg upp för yttertrappan till takryttaren, och där öppnar han dess luckor. Och så trampar han igång med sin snabba fot. Och så donar klockklangen ut över ådalen med sitt budskap om medeltidens hyllning till den heliga jungfrun. Den ingjuten i klockans mantel. Ave Maria, gratia plena, dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Eller på svenska, helig Maria, full av nåd. Herren är med dig, välsignad du bland kvinnor. Och ytterlänes bygder lyssnar till den gamla kära klangen. Den dallrar över Nordanåker. Och Sunnanåker. Och kanske når den bort till Veja sulfatfabrik och sågverk. Och till gamla Bollsta bruk och förtonar över sorteringsverket vid Sandslån och neråt älvens industriorter och arbetarsamhällen så långt ett öra vill höra. Från Nylandsberget ser vi här ut över Timrets ådal där fabriksskorstenarna står tätt längs havsarmen och kärnarna under blå randberget.